Tjena Mats! Tjena Mats! Hej! Du på längden och tvären och överallt. Nu går det fort. Ska jag hämta brickan? Ja, det kan du. Jo då. Grillparty med Fredrik och pojkarna är det. Den var lite bränd. Nu får du skrapa upp. Så bra. Det är bättre. Yes. Ja. Ja, är klart. Var det bra? Ja. 6 abborrar och en gädda. Mikes med sin abborre. Ja. Går då. Hej du. Hej du. Nu kan du filma med morfar här då. Ja. Ja, vi har varit ute och fiska nu va? Ja. Har vi fått någon fisk idag? Ja, det har vi. Ja, hur då? Var du där borta? Ja, där borta, där ute. Ja, du. Han blåste igång, nej du. Det är Marcus, han har fått en abborre. Och Sandra har fått en. Och Agnes har fått. Ja. Och Björn det är sen då. Jag har kastat ut sig, då är det fint igen. Det är inte bra. Ja. Ska vi sätta in det då? Vi sätter den. Ja. Den där är nya.